Ja, Då är lottningen klar, Janne. Det blir Tjeckien i semifinal i playoffet. Vad är dina spontana tankar? Ja, Tuff match, men eh, oavsett vilka av de här sex lagen vi har fått som var i ett B, då, så, så hade det varit en tuff match. Så att, eh, nu börjar jobbet med att eh, titta på Tjeckien och förbereda oss så bra vi kan, såklart, fram till den 24 mars. Eh, kan inte himla mycket om dem, vi har inte mött dem de här åren så att ingen, jag kan inte spontant säga sådär jättemycket om dem mer än att det är en väldigt stark fotbollsnation och de gjorde bra resultat i EM. De slog Holland i åttondelen, åkte ut mot Danmark i kvartsfinalen. Så att eh, återigen, oavsett vilket lag vi hade fått därifrån så hade det varit tufft och det här kommer att vara tufft också. Hur viktigt kommer hemmaplan och att spela på Friends vara i den här matchen? Det kommer vara helt fantastiskt, som det är alltid här hemma med det stödet vi har. Vi är ju jättestarka här hemma. Jag brukar tjata om de här siffrorna, men de är imponerande. Vi har alltså spelat 14 VM och em matcher sedan sommar 2016 när jag blev förbundskapten och vi har vunnit 11 och kryssat 3. Vi har inte förlorat hemma och mycket i det är ju den, den atmosfären och den stämningen vi har här hemma och det stödet vi har. Vi trivs fantastiskt bra på hemmaplan så att, det är väldigt roligt att få, att få spela hemma i första matchen. Vi vet ju att du brukar predika en match i taget, men vi vet ju nu också att det blir antingen Ryssland eller Polen i en direkt avgörande match på bortaplan då om vi skulle nu vinna mot Tjeckien. Hur ser du på den eventuella matchen? Jag synd såklart att om vi nu skulle ta Tjeckien så var det väldigt synd. Det var ju 50 chans att det kunde bli hemma. Nu blir det inte det och då får vi hantera det. Det är två nationer som vi har mött här. 2018 så mötte vi Ryssland i, i två matcher i Nations League och kryss båtar, vinst hemma och vann den gruppen i Nations League. Vi mötte dem också förra hösten i en träningsmatch och vann. Eh, sen, eh, Polen mötte vi sommars i, i i EM, har bra koll på dem tycker vi. Gjorde en, en ganska bra match där vi lyckades avgöra till sist, men det var en ganska jämn och tuff match den också. Så att, Ska vi ta oss som en av 13 nationer till, 13 av 55 nationer som tar sig till, till VM här, så, så är det topprestationer som gäller här i mars. Både i, mot Tjeckien till att med såklart, men även om då skulle det bli en andra match. Hur kommer du och ni förbereda er inför matcherna som kommer i mars? Jobbet kommer ju börja redan nu att titta lite grann såklart. Men sen så är det ju att titta igenom ett antal matcher som Tjeckien har spelat tidigare. Och sen parallellt får vi även titta på, på Ryssland och Polen såklart. Så att vi är väl förberedda om det är så att vi tar Tjeckien. Här. Så att det, det, är, det är ett gediget arbete som kommer att göras här under det kommer börja i januari, februari såklart. Och sen när vi väl kommer fram i mars då ska vi ha klart för oss hur vi ska agera.